Tjena, mitt namn är Felix Stein. Jag är teamrider för Extrabolaget. Idag tänkte jag visa er hur man gör en variant flip på en longboard. Så barrel flip är väldigt roligt trick att göra. Det ser snyggt ut, inte för svårt. Det svåraste med tricket är egentligen att förstå hur man ska flippa och skopa den så att du landar på den. En till viktig sak är fotplaceringen, alltså vart på brädan du ska ha fötterna. För det är fotplaceringen som gör själva grejen. Har du inte rätt fotplacering så kommer brädan bara... typ. Så för att lära dig själva tekniken, alltså flippen, så kan du egentligen börja på gräsmattan. Okej, okay, så som sagt, fotplaceringen är det viktigaste med tricket. Jag är goofy, alltså jag kör åt det hållet. Any regular kör ni åt det hållet. Börja med vänsterfoten, alltså respektive bakfoten. Den kan jag ha någonstans mellan tryckarna och mitten. Bakfoten är den du skopar med. Och har du den för långt bak så kommer det bli väldigt svårt att kontrollera skopningen. Så jag brukar ha den ungefär här. Och tårna måste nästan hänga över väldigt mycket. Framfoten har jag någonstans här. Nästan bara hälen som är på brädan egentligen. Tårna... alltså nästan halva foten är av brädan. Och det är den som gör själva flippen. En till viktig sak är att du är alltid vinklad mot färdriktningen. Är du inte det så kommer det bli väldigt svårt att göra en kontrollerad flipp. Och du kommer inte landa tricket förmodligen. Det blev mycket tjat om fotplacering nu, om hur man ska ha fötterna och vart man ska ha dem och hur man ska göra. Men jag vill bara understryka att det finns inget rätt eller fel. Alltså det här är hur jag brukar göra varial flip. Tålamod, träna ofta. Jag kör 10-10, jävligt skön. Sköna kicks, perfekt längd för mig. Inte för bred, jättelätt att flippa och skopa den. Sen använd hjälm. Du kan även karva in i den. Alltså att du tar en djup sväng. Och då behöver du inte flippa brädan lika mycket. Jag har lite grip tape under brädan här. Två remsor. Det gör att du får mer grepp under brädan när du ska flippa den. Det blir mycket mer kontroll. Har extra mycket swag. Lycka till!